Nu nämnde du fjällmiljoner till kanske en vanse vi har varit kona fortsätter så här. Vad förhåll till fjällmiljoner i Danmark? Det som man på kaffe släpper fjällmiljoner vi snackar om. Det är stora månader då. Ja, vad är månaden? Ja, så vi tar det som i Danmark kallar formiddagspressen. BT och extrablad. Ja, så är det blöd. De skriver realia kött. De spyr en om också så skriver det 2 timmar att nå men underlägga mer till rättest att det långt tid. De sända det till man kan hitta det jöknen och se i ordan och så. Så det är forskjellige slag fjällmiljoner. Och det är forskjellige slag journalister. Så man kan inte säga att det brett vad man hellre om fjällmiljoner. Jo, det är ringar runt det. Ja, några runder som har varit som upp i helgen, men man lär på det för blir bättre till att tackla det för. Vad är det som kan göra det upp i helt av i fjällmiljoner? Ja, men det kan vara så. Jag har ett exempel. Det var Bengt Lars var bland statsminister så kom en lokala voice-chocken ut och jag har helt fina grejer. Vi gör ett intervju så spurgade hon kan jag sätta kamera upp så vi kan lägga 2 minuter av nätet. Så säger jag, det kan stå gott. Så kom vi upp på Sjönvarp och en halvan timme alltid. Och så säger hon, vi klipper bara 1-2 minuter ut. Och 2 dagar så var jag morgon-tv. Ett kvarter, det som tog upp till här. Och utan vi dödde avtala där framan undan, utan näga som helst. Då blev jag synder för härma. Men vi som läser så blöjen jag nät någon bättre extra vi så just nu går stora mindre att här och i utskrift. Hur ser du det själv att du först inte så syna skärste själva? Man vet sig vita. Det är inte några större problem här. Det värsta är att man blir felciterad över eller att jag skriver också man heller inte passar eller man inte sagt. Så blir man nästan under ärker med eller så. Det man det som det kommer. Men du är ju några för att valta sitta fram och svära några kritiska spår till någon kanske det gör det av TV2. Hur just så där? Ja, men det var en också speciell situation. Vi var i Teneriffa, det var min hästferie, orsaka vetrarferie. Och Lars blev skeltad utan i tidsbötten ut och jag tänkte det är ju chans med tidsbötten ut till det som arrangerar naturen. Så jag följde jag som att det är behov för jag kommer ut och se det är alltså min tur det här och jag tar stå på med. Men det är nog det enaste ferien jag var ute. Ja, du säger du följde jag inte säker för det. Jag följde mig inte säker helt det kan inte passa han för så nej kan skällt för det som jag har gjort. Så det var alltid jag sitter mig fram. Det var inte mer att säga nu måste du bo in och ta skällt på det. Nej, så var det inte. Men kunde du också att kanske finna en större i allmänna lagklubbar för vi vill med dans ett lagsår. Ja, det var det spurs mig om några ferier. Ja, vad säger du? Nej, jag är aldrig inte sort intresserad mig så mycket. Jag går gott alltså. Vi tog in en större lagklubb, det var intressant, men inte sort. Hur ser det annars att ha en familj här med övrigt eller papen, den högsta politiska ledaren i Danmark? Ja, men som jag säger Johannes, så det kom så lojande. Så vi tar vant och späkliga vitta. Det är inte så förfärligt. Och vanar du att Lars vinner kommande väl och hällde fram som fortsätter Självande. Sådan. Rönnar är inte ringar att du... Nej. Vi tar vant och vitta. Det ska vi nog klara. Men hur ser du det själv att han är för utvinning om politisk utvinning? Hvis det är politiska utvinningar så är det gjort den. Det är mer att det blir så personligt så blir man nästan inte ärker. Men det klarar vi. Ja, vi får tacka där Sildron Rasmussen för fisk. Tog man lite lätt så för få mannen i Göteborg så för att prata lite om bäj samman men det är man lite lätt.